Abdullah II av Jordanien pratar om att vi redan befinner oss i tredje världskriget på sätt och vis, så syftar han på kriget mot ISIS, den så kallade islamska staten, i Syrien och Irak. Den striden, den började ju med att det var inbördeskrig i Syrien. Den 11 mars 2011 började folk protestera och några veckor senare började regimen slå ner demonstrationerna med våld. Och det övergick i en väpnad kamp, ett inbördeskrig med Free Syrian Army och andra som slogs mot regimen. Det här fortsatte ett par år tills de började begära internationell hjälp, för att de sa annars kommer vi att förlora. Då bestämde sig USA för att hjälpa till, det var 2013. Strax därefter så deklareras den här islamska staten i Raqqa i nordöstra Syrien. Men detta är alltså då folk som kom från Irak in i Syrien. Så det är en utländsk statsbildning, så att säga, en utländsk styrka som kom in. Vilka är då ISIS? Var kom de ifrån? Ja, bakgrunden är Al-Qaida i Irak. Och, men kärnan, de har ju haft stora militära framgångar. Och det kan de ha haft därför att de har militärer som leder det. Och de här officerarna, det är Saddam Husseins gamla officerskår som amerikanerna då sparkade ut och avmobiliserade när de invaderade Irak. Och så internerades de. De blev radikaliserade under interneringen. Och när USA lämnade Irak 2011 så släpptes de strax därefter fria. Så de har då varit i ett uppror mot Shia. Ja, det är ju så att premiärministern i Irak är ju Shia-muslim och därmed står nära Iran. Och de har bedrivit en inte speciellt trevlig politik gentemot Sunni, vilket har fått de här Sunni, Saddam Hussein var ju Sunni och militären var Sunni, att vara fiende, så att säga, till regimen, motståndare till regimen i Bagdad. Nå, vad hände nu här alltså 2013? USA bestämde sig för att skicka vapen till Free Syrian Army och strax därefter så uppstod ISIS i Raqqa i Syrien. Hur kom de över den här stan, Raqqa? Jo, den stan var inte i upprorsmännens och revolutionärernas hand, utan den stan var i regimens hand. Men de behövde inte erövra den, det var inget slag om den. Utan de helt enkelt lyckades övertyga dem. Människorna och stammarna, för det är stamkultur där fortfarande, att byta sida. Och redan från början så hade ISIS gott om pengar och tillräckligt med vapen. Nu finns det webbsidor på internet som hävdar att de här vapnen, det var de som amerikanerna skickade dit till Free Syrian Army, som de helt enkelt lämnade över till ISIS. Jag måste säga att jag tror inte och litar inte på de webbsidorna. Jag tror faktiskt att det är rysk propaganda. Det som jag tror, kom ihåg att Saddam Hussein, han hade ju enligt underrättelseinformation från USA tillgång till massförstörelsevapen. En av de det hittade de ju aldrig, men en av de amerikanerna som jobbade med att leta efter det, han har gått ut och sagt upprepade gånger att ryssarna var där och hjälpte Saddam Hussein att flytta grejerna ut ur Irak och in i Syrien och Bekaa-dalen i Libanon. Så han menar att det är därför de inte hittar någonting. Ryssarna var där. Ryssland hade nära relationer med Saddam Hussein. Och om detta är sant så hade alltså de i relativt ny tid, strax innan invasionen, goda militära kontakter mellan Ryssland och Saddam Husseins officerare. Så de här upprorsmännen då, Sunni-officerarna i norra Irak, som formar den militära kärnan av ISIS, hade alltså goda kontakter med Ryssland och med ryska säkerhets- och specialförband som Spetsnaz, eller vad de heter nu. Därför så vill jag väcka den misstanken att de här resurserna som ISIS föddes med inte alls kom från USA, utan från en helt annan plats i världen. Vad har Ryssland för intresse av det här då? Jo,
Eftersom Syrien är en allierad till Ryssland, liksom Iran. Assad är mycket viktig för Ryssland eftersom Ryssland behöver ha en flottbas i världshavet och detta här i Syrien. Så det är en av de platser där de planerar att bygga det och de faktiskt har en liten bas. Nu har de ju satt upp en flygbas också. Så Syrien är mycket viktig för Putin. Och de höll på att förlora det här kriget. När USA började skicka vapen till Free Syrian Army, då förstod de att det här är förlorat om vi inte gör någonting. Då hade de två alternativ. Antingen hjälpa Assad öppet och i så fall hamna i ett öppet krig mot en USA-allierad. Och det skulle ju kunna leda till ett stort krig. Då fanns det en annan möjlighet. Om man har en gemensam fiende. För USA hade ju Assad som motståndare. De ville bli av med Assad eftersom han hade skjutit på befolkningen. Så det skulle kunna vara så att Putin har räknat ut att om han kan skapa en fiende som är värre än Assad, så djävulsk, så att han kan få världen att säga att ja, Assad han kanske inte var så dålig i alla fall. Det är bättre att vi har kvar Assad. Det är bättre att vi har kvar regimen i Iran också, istället för att kämpa för att bli av med regimen i Teheran. Det är bättre att vi allierar oss med Damaskus och Teheran för att bekämpa den här djävulska regimen, ISIS. Om det är så är det en djävulsk plan, måste jag säga. En djävulsk plan. Men det finns indikationer på att det faktiskt är så det har gått till. Och är det så det har gått till, ja, då ska vi inte underskatta herr Putin. För att det finns en annan plats i världen som han också har ett enormt stort intresse av att få sätta fingrarna i. Och det är Venezuela. För det är en annan plats där han ville ha en flottbas. En flottbas här skulle ge honom ett jätteflott läge för att hota USA från söder och ändra den globala maktbalansen. För att inte tala om att Venezuela är världens största oljereserver. Kung Abdullah av Jordanien kanske har rätt att tredje världskriget redan har börjat. Vi bara inte vet om det.